Trete a tus XFM, le second learner yan, o da, uy, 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 uy. Dito po O. Pero 2x sub 3 med 3, ada rin 6x, ada rin niyo, elika med 58. Isam lar dem som elika, den her og den der. 6x der. Skal sidde bort bare. Så har vi 8x, og sen samlar vi negativ 3 og 9, så er positiv 6, er like med 58. Subtraherar vi båda led med 6, så det blir en halv blir 0, så har vi 8x er like med 52. Dividerar vi båda led med 8, så x er like med, går det? Förkortar vi med 2, så har vi 25, 26 fjärdedelar, och det går inte. Och sen 2 igen. X är lika med 13 halv, eller x är lika med 6,5. Ni får göra prövning. B. Den andra är 88. Är lika med 4x, subtraherar 95, subtraherar med x. Oj, det blev lite. Subtraherar med 95, subtraherar med x. Jag tittar inte när jag gör. Vi samlar allting. 88 är lika med 4x. Nej, det blir 3x bara kvar. Den och den blir det 3x, subtraherar 95. Om vi adderar båda led med 95, det var minus 95 va? Okej. Addera det. Varför det? Därför att jag vill inte ha 95. Och det här är ni minus 95 just nu. Så att det blir 0. Adderar vi istället. Så har vi 3x. Har vi 13. 183. Dividerar vi båda led med 3. Så att den här blir 1x. 14. 60. Kanske vi kan göra istället då. Så 2 multiplicerar med 6,5. Så tar det med 3. Och därmed 6 multiplicerar med 6,5. Och därmed 9. Är det lika med 58 då? Och det här är 13. Så tar det med 3. Och därmed. Om det är 13 med 2, det måste vara 39. Den här är 39. Och därmed 9. Är lika med 58. Så den här är de här två. Och den här två. Så det är 10. Och därmed 48. Åh, vad bra. Det gick jättebra. Och här nu då har vi 88. Är det lika med då 4 multiplicerat med 61. Så tar jag med 95. Så tar jag med 61. 61 multiplicerar med 4, 4, 224, 244, så tar det här med 95, så tar det med 65. Jag tar miniräknare den här gången. 244, så tar det här med 95, så tar det med 61. Och då får vi 88. Är lika med 88. Och det här är fortfarande en fråga. Ja. Då fick vi rätt då.